Alltså jag hoppas att jag spelar in det. Orkar inte. Alltså rädd, jag tror att jag kräkte mig ben. För jag är inte säker, men jag skulle inte ha gjort det. Jag skulle inte ha gjort det. Hej alla mina små sushibitar, idag så är jag tillbaka med en ny video. Vi är tillbaka med en jag ska inte säga konstig, men den är ganska konstig. Nej, jag vet inte det än, för jag har inte spelat in hela, så det är en till sån här hjälp med video. Den här är faktiskt seriös, alltså jag behöver verkligen hjälp med den här också. För liksom, det är ingen clickbait i dem. I den här videon tänkte jag bara snacka om min kanal lite och videosna som jag kommer göra på den. Och jag tänkte att det var dags att göra det lite nu. Så att, jag har några planer i framtiden på videos jag kan göra. Och jag tror att jag sagt en annan video faktiskt. Jag kanske är Q&A eller så. Olika sådana reagera-videos till mina videos. Reagera till mina gamla videos. Eller reagera till mina prenumeranters kanaler eller mina prenumeranters videos. Ni förstår. Så att jag tänkte lägga upp mer icke-gaming-video, som ni förstår. Och det är att jag vill liksom kolla mer om det är okej. För att jag får betydligt mer visningar på FIFA-videos än vanliga videos. Jag menar kolla på de här videorna. Hur är det inte bra kvalitet för er, liksom? Jag tycker att det är enastående kvalitet. Och liksom, jag tror faktiskt att det är bäst kvalitet på hela YouTube här i svenska communityt. Nej men seriöst, alltså det är lite sorgligt. För att jag tycker fortfarande att det är roligt att redigera gaming-videos. Men det är lättare och mer roligare, om man ska säga så, att redigera andra videos. För att liksom, det är något jag aldrig gör nästan. För jag lägger ju bara upp gaming, bara för att det är det ni vill se. Men det känns inte som att jag kommer någon vart, men det tar ganska lång tid. Så jag vill prova med andra videos och liksom se hur det går. Så att, nya förslag: reagera till mina gamla videos, eller reagera till mina prenumeranters videos, eller bara något sånt. Och sen, som ni vet, så frågar jag en video om ni vill se en video med min flickvän. Den videon har kommit upp, men den blev nedtagen. Varför? Jag vet inte fan alltså. Det var någon upphovsrättssak. Det var väl någon låt jag typ hade med utan att fråga lov eller så. Så den blir i alla fall nedtagen. Jag vet inte om ni ser det på den eller så, men den är borta från min kanal, tror jag i alla fall. Och det är det att när den var uppe så fick den inte så många, den fick inte så mycket credit liksom. Jag tror att den fick typ 1000 visningar, som alla andra icke FIFA videos får på min kanal. Men att like ration var bra på den. Dislikesen var jättelåga, men kommentarerna var inte så många, vilket är tråkigt, för jag gillar att se era kommentarer och era feedback. Så säg att jag gör bra videos, för det hjälper verkligen. Ni förstår inte hur mycket hjälper. Alltså att få se en sån kommentar, riktigt bra video, du redigerar mycket bättre nu, liksom det hjälper så jävla mycket. Man får så mycket engagemang liksom av det. Fortsätt gärna kommentera. Det är riktigt kul att se faktiskt. Det måste jag faktiskt säga. Och det är det att jag vet inte om ni vill se Outlast eller inte. För er som inte visste det, så var det en Outlast-video. För er som har sett den, gratulerar. Så att jag tänkte fråga vad ni vill se för videos med min flickvän. För att jag vill liksom vara säker på att ni ska kolla på den. För jag vill ge er någonting ni vill se, inte någonting jag tror ni vill se liksom. Så att ni kan ju kommentera vad som helst liksom. Bara gör en girlfriend tag eller liksom Q&A med min flickvän, något sånt, bara kommentera det. För sen om ni vill se en Q&A med min flickvän, alltså om ni vill lära känna oss två lite bättre liksom, så är det bara kommentera frågor. För det är den här videon ni måste kommentera mycket. För de här liksom, om jag inte får kommentarer på den här videon, så vet jag fan vad jag gör med mitt liv liksom. För de här videon är ju bara ute för kommentarer liksom. Jag bryr mig inte om visningarna eller likesen på den här videon, bara jag får kommentarer liksom. Det är det jag menar. Så det är liksom min högsta prioritet nu, att få en video med min flickvän. För det var så jävla länge sedan jag sa att jag skulle spela in den. Och alltså jag la upp den, men liksom den blev nedtagen. Så det, vi spelar in en bra video som kommer vara uppe på kanalen liksom. Och jag tror att ni vill se typ någon som girlfriend tag eller Q&A med min flickvän. Och det är därför jag vill ha frågor till det. För jag tror att man behöver fråga till båda de videorna.
kommentera frågor. Det skulle verkligen hjälpa, för liksom det är ni som vill ha svaren och liksom det är jag som ska svara. Jag och min flickvän som ska svara på dem. Liksom det är ju inte, det kan inte vara simplare. Och sen har jag planerat på att spela in en crossbar challenge. Eftersom att det var för länge sedan, ville ni skriva, ni kommenterade, alltså ni kommenterade hela tiden, så bara, kan du inte skriva in, eller kan du inte spela in riktiga fotbollsvideos som crossbar challenge och sånt. Och det är det jag tänker göra, det jag tänker börja med, för att se hur de kommer göra. Om jag får många visningar på dem kommer jag lätt fortsätta med det, för jag tror att det är ganska roligt att redigera faktiskt. Och sen vi är tillbaka på ruta ett. Det är, jag vet inte, plötsligt ser ni min tröja, det är, det här är alltså FC Barcelona. Som ni ser, klart och tydligt. FC Barcelona stöttar dem till graven liksom. Vi är tillbaka på 1,3 miljoner. Detta är för att jag sålde Ronaldo. Okej, så vi ska kolla på detta. Jag sålde Ronaldo. Ni ser här. Ronaldo 1,460. Okej, 1,460 coins sålde jag Ronaldo för. Okej, kom ihåg det. Och det här var för... ja, vad kan det vara? En vecka sen kanske. En vecka sen. Alltså, som minst. Hur förklarar den detta? Varför har Ronaldos pris gått upp efter jag sålt honom, men den gick bara ner när jag hade kvar honom? What the fuck? Alltså, vad fan är det? Vad fan alltså? Det är så jävla bullshit. Varför måste jag förlora coins, va? Varför måste jag göra det? Varför måste jag göra det? Är den öppen? Ah! Okej, nu måste jag städa upp det. Oh my fucking, varför ett oh shit, okej. Lönt. Hashtag lönt, okej. Karatekläder och allting sånt. Okej, för er som inte visste det så gick jag på karate. Jag tror inte att någon vet. Jag gick på karate när jag var 6 år och liksom har kvar med kläderna. Så det här är typ smal. Man, det ska ju liksom inte vara så här, eller hur? Så det är att jag ska bygga ett nytt lag på FIFA, tänkte jag. Och det är detta laget. Jag har spenderat coins på Liga La Cassette. Och där förlorade jag typ 100 kung ungefär. Så jag har förlorat lite pengar. Så jag kan omöjligt köpa tillbaka Ronaldo. Om jag inte öppnar packs skitmick och om jag inte köper coins. Men inget av det vill jag göra just nu. Jag är inte sugen på det. Så det jag tänkt mig är att vi sitter Neymar. Som går för runt 300k. Han har gått upp i pris, han också. Det är helt jävla. Och sen Bale. Som jag tror inte har gått upp. Okej, han har gått upp i kul. Och sen har vi Suarez på striker. Eftersom att jag har honom i klubben. Kolla med staten. 21 matcher spelare och 18 mål. Det är fan jävligt bra. Sen Pogba. Och någon här. Jag hade Effenberg där. Men jag vet inte om jag vill ha honom där. Och sen Iniesta. Ska vi ha någonstans. Sen tänker jag mig att vi ska ha Shaw, Smalling, De Gea kanske, Piqué och Bellerin. Och jag, vad tycker ni om det laget? Kommentera om jag ska ha det laget eller om jag ska byta ut någon. Och det måste vara på en budget på 1,2 miljoner. 1,3 miljoner kan det vara. Okej, så att jag kan upprepa lite saker ifall ni skippar förbi någonting. Hoppas att ni inte skippar den här videon, för jag vill inte att det ska bli så jättelång. Det jag vill att ni ska göra först och främst är att kommentera vad ni vill se för videos med min flickvän. Och om ni vill se en Q&A, vilket jag egentligen skulle vilja spela in, för det skulle vara ganska roligt att få berätta lite saker och så. Kommentera frågor. Och om ni vill se en girlfriend, boyfriend tag. Vad fan, det låter så jävla gay. Inte för att det är något fel på att vara gay, eller, men okej. Eller vad ni vill se, kommentera det. Och om det behöver vara frågor till så kommentera frågor, för det är ganska logiskt, eller? Och sen, reagera till mina gamla videos och reagera till mina prenumeranters videos. Det skulle jag gärna vilja göra. Så om det skulle gå för sig och ni skulle kolla på den videon så skulle jag vara glad, för då får ni gärna kommentera det. Och sen crossbar challenge som ni vill för länge sedan. Och sen nytt lag. Så det är det ni ska kommentera. Vad ni tycker om allting.
Och sen frågor på min, ja, min flickväns video. Och ja, vad ni tycker om mitt lag. Om det konceptlaget jag har. Så att, yes, kommentera. Så ses vi i nästa video. Jag vet inte fan vad det ska bli, men... skål hörni, skål, skål. Jävlar vad gul jag blev här, fast det är inte så konstigt, eller?